Ja, som ni hörde i nyheterna så håller den danska polisen just nu en presskonferens och man säger sig då ha hittat fler kvarlevor efter den dödade journalisten Kim Wall. Jag har med mig Johanna Björkman, nu advokat och för detta åklagare. Vad är det den danska polisen har hittat? Ja, det man har gått ut med det allra senaste är att man har hittat ett antal fler kroppsdelar som tillhör, som man då utgår från, Kim Wall. Man har inte hunnit göra en formell obduktion eller en formell identifiering enligt konstens alla regler, men man utgår från detta. Man har hittat kläder, man har hittat två armar, men framför allt så har man hittat huvudet. Mm. Ja, det känns ju makabert att bara sitta och nämna de här sakerna, men det är ju väldigt viktigt också att polisen har gjort det nu. Peder Madsen då, som vi ser i bilden, han hävdar ju då att Kim Wall skadade huvudet när den här ubåtsluckan slår ner i huvudet på honom, att hon därefter skulle ha dött. Har man hittat någon skada på huvudet? Nej, det har man varit väldigt tydlig med, att det finns inga frakturer på den här skallen. Och det innebär ju naturligtvis att den förklaring vi har från Peder Madsens sida, den historia som man har utgått ifrån nu, den stärks ju inte upp av det här, utan snarare så är det så att nu har man fler delar av kroppen, nu kan man ta och göra en rättsmedicinsk obduktion av de här kroppsdelarna, och då får vi helt enkelt se vad är det så att säga som kroppen säger, läkarna, hur har så att säga personen dött? Ja, men Johanna, alltså, det här är alltså dåligt nyheter för Peder Madsen, och hans teori, den håller inte helt enkelt. Eller hans, det är hans förklaring, ska jag säga, den håller inte. Man kan säga, ur försvarets perspektiv, så är det så att egentligen så har ju inte den misstänkte någon skyldighet att bevisa sin oskuld eller egentligen prata eller bidra, men nu har han valt att göra det. Mm. Och de viktigaste aspekterna med Peder Madsens historia, det är ju att han sätter sig ju själv som den som har sett offret senast eller sist i livet på den här speciella platsen. Det finns inga alternativa gärningsmän, det finns inga alternativa hypoteser. Så beroende nu på vad kroppen uppvisa för skador och hur det stärker åklagarnas bild av vad som hände inne i den här ubåten, ja, då måste jag säga att det här är ett genombrott idag för polis och åklagare. Tack Johanna Björkman, advokat och före detta åklagare. Och presskonferensen och Johannas kommentarer kan ni följa på TV4 Play just nu om ni är intresserade av detta. Tack för att du kom hit, Johanna.